Hej, mitt namn är Sunny och välkomna tillbaka till min kanal. För er som inte har sett mitt ansikte innan så lägger jag upp videos där jag pratar om min infertilitet och jag dokumenterar även våran resa som ofrivilligt barnlösa. Idag har jag med mig min man Christian. Tjena! Och tanken med dagens video är att ni ska få lära känna honom bättre. Hur då? Jag bad mina följare på Instagram att skicka in frågor. Okej, ja. Och jag tänkte att vi skulle svara på dem idag. Kör! Jag har mina frågor här på telefonen. Så vi sätter väl igång. Yes. Ska vi se. Hur länge har ni varit tillsammans? 4 år snart. Ja men till hösten Men blir det ju... 4. Till hösten blir det 4 år. Ja, Precis. stämmer. Ja. Och vi har varit gifta i 1,5 snart. Så snart 2 år. Ja. Hur träffades ni? Vi träffades via en sommarteater nere i Eskult. Där träffades vi första gången på en sommarteater med föreningen Ebbe. Och den föreställningen hette En Bellman-historia. Så hur hamnade du där? Jag hamnade där genom en gemensam teaterkompis som frågade mig om inte jag ville spela en rolig figur. Och då gjorde jag det. Så att då fick jag rollen som herr Niklas Sahlgren. Ståthållare och godsägare. Av Gosvaholm? Av Gosvaholm. Så om man tänker lite Allan Svensson i Svensson där så är man ganska nära vart han hamnade. Så där kom jag dit. Och jag hamnade ju där, för det var i samma veva som jag och min dåvarande pojkvän gjorde slut. Och min bästa kompis Hanna, hon tvingade med mig på den teatern för hon tyckte att jag behövde en ny hobby och lite nytt umgängeskrets. Så hon tvingade med mig i den teaterföreningen och det var så jag träffade dig. Så tack Hanna! Tack! Ja. Och första gången vi träffades så var ju det i replokalen. Stämmer. Så att det var... Ja men Hanna tvingade med mig för att jag skulle känna lite grann på vad det var för grupp och vad det var för slags teaterförening. Och när jag kom dit så stod ju du på scen och repade en av dina scener. Just det. Stämmer. Vad var era första intryck på varandra? Mitt första intryck var, förutom att du var lik Hanna, eller Hannas syster, eller hur det nu var. Ja, du trodde ju att jag var Hannas syster. Jag trodde det ett kort ögonblick. Så mitt andra, vilket egentligen blir första intrycket då, var att här har jag ju ingen chans. Hon sitter ju med en unge i näven hela tiden. Så jag satt och tog hand om henne medan Ida då repade med dig. Men jag tittade på dig ändå. Fast det kom fram mycket senare. Ja. Så vad var första intrycket då? Mer än att jag satt med ungen i knät. Första intrycket var... Vem var det? Henne har du inte sett innan. Henne har jag inte sett innan. Så att ja. Det var mer så här. Jaha. Men lite nyfiken blev du. Ja. Absolut. Ja. Du då? Ja, mitt första intryck på dig var ju att... men det första jag såg var ju din talang. Det är så att du stod på scen och repade. Och du var talangfull, du var duktig och hade karisma liksom. Så jag ville ju lära känna dig mer. Men sen blev det ju inte förrän några veckor senare när vi kom till själva scenen då. Som jag fick möjlighet att lära känna dig på personligt. Men som dig liksom, inte som herr Sahlgren. Precis. Och där märkte jag ju redan då liksom att du verkar vara en jordnära och härlig kille liksom, och jag ville lära känna dig mer. Sen var det ju mycket prat och skoj runt dig.
Med tanke på att det blev ju en tävling där om hur gammal du är. Just det, blev det. Ja. Det kan vi ha som tävling här om vi hittar något roligt pris sen. Hur gammal jag är. Jag har i och för sig redan sagt till dem hur gammal du är. Då är det ingen tävling. Ja. Nej, men när jag träffade dig så trodde jag ju att du var några år äldre än mig. Ja. Och sen så sa ju Hanna det att nej, men han är 37. Så bara, nej det kan väl inte stämma. Det gjorde det. Ja. Nej, men det var ju flera som sa att jag såg nästan 10 år yngre ut än vad jag är. Så att det, absolut. Nej, för det första Hanna sa till mig var ju att du hade varit gift sen innan. Ja. Och då var ju min första reaktion att oj, då måste han ha gift sig jätteung. Och hon bara, nej men Sandra, han är ju 37. Så bara, Ja. det... Va? Ja. Men så var det. Sen kan vi ju poängtera också att alla i teatergruppen vi var med i visste ju att jag var intresserad av dig. Alla visste ju det förutom vi. Ja, vi visste ingenting. Nej. För att det blev att omedvetet så där du var så var jag också. Jag ville hela tiden vara med dig. Så att, alla visste för oss helt enkelt. Som vanligt. Ja. Vad hade ni er första dejt? Café Skåne, Mölndalsbro. Så där satt vi och tog en varsin macka. Och sen kidnappade jag dig hem hit. Det gjorde du. Ja. Eller ja, vi fick ju åka hem sen. Ja. Det, Ja, men så var det. ja. Nej, men just att det blev Café Skåne var väl för att jag jobbade i Mölndal. Och det var väl det enda kaféet vi faktiskt kom på i den stunden. Att, Ja, på rak arm så var det. Eftersom de höll på att bygga om där så visste vi inte vilket som var öppet. Så det var så här. Café Skåne har alltid öppet. Ja, men precis. Det, Så att vi sågs där och så fikade vi lite och lärde känna varandra mer på privat nivå. Ja, men precis. Tidigare. Och sen då hade ju du precis flyttat hit. ja, till mitt renoveringsobjekt. Ja. Så då frågade jag väl lite smidigt så här, men kan jag få följa med och se hur du har det? För jag se kaoset. Och det fick hon. Ja. Och sen var du så snäll och körde hem mig också. Ja. Kommer jag ihåg. Ja. Man är väl en gentleman. Ja. Men det var verkligen kaos här hemma. Det var flyttlådor, det var köket var inte färdigt. Badrummet var färdigt och ovanvåningen var färdig. Men annars var det inte mycket klart. Nej. Men du hade ju inte ens tagit fram tvn heller, så vi hade inte så mycket att göra heller. Nej, eller ja. Vi ger dem inga idéer nu. Nej, okej. Vi gjorde ju inte det då. Nej. Nej, det var de som tänkte det, inte jag. Okej. Ja. Ja. Men jag lyckades ta fram tvn till nästa dejt. Det gjorde du. Ja. När visste ni att ni hade träffat den rätta? För min del var det nog, jag kommer inte ihåg riktigt när, men det var, tror jag måste ha varit ute någonstans. Antingen så var vi ute på någon fest ihop eller så har jag varit ute med kompisarna och du körde hem. Eller liksom du kom och hämtade mig, alltså du körde. För ja, i mitt tidigare förhållande så var det inte så, utan då körde jag jämt. Och kunde inte ens fråga om man kunde bli hämtad, utan det var... Så där förstod jag att du skulle ställa upp för mig och då, där förstod jag att du var den för mig. Ja. Ja, men det förstår jag. Det var ju inte så jämställt åt er. Så Nej, att, inte på det. Nej. Det betyder mycket för dig. Ja. Och det har han fortfarande problem med än idag. Ja. Han har väldigt svårt att acceptera att jag faktiskt kan köra eller hämta honom. Acceptera. Jag är inte van vid det bara. Ja. Du då? Ja, men det var nog i samma veva som jag sa att jag älskar dig. Det var nog nästa fråga faktiskt. Har jag hoppat en fråga här nu? Ja, nästa fråga är vem sa jag älskar dig först? Och den kan vi faktiskt ta. Ja, det var ju faktiskt jag. Det var du som sa det först. Så att och det var ju det, men jag kände att det här var rätt. Liksom. Och då sa jag det och ja, du blev ju jätteglad, svarade ja och du sa jag älskar dig tillbaka också. Nej. Nej, men vi gjorde ju allting i fel ordning. För att
eftersom att jag precis hade gjort slut med mitt ex så hade jag ingenstans att bo. Så att jag flyttade ju in här innan vi hade blivit officiellt tillsammans. Så att, och det var väl bara några veckor efter att jag hade flyttat in som du sa att du älskar mig. Och jag var inte ett dugg beredd på det för jag var ju ny singel. Så att jag frös till totalt faktiskt. Hon blev tyst för en gångs skull. Det är inte ofta det händer. Nej. Så att ja. Så att, Men jag tror vi hade någon diskussion om det sen. Ja, morgonen efter så pratade vi lite om det. Att inte jag ville pressa dig men att jag kände så. Så att ja. Och det tog väl några veckor till innan jag sa. Ja, 2-3 veckor i alla fall. Så att ja. För jag sa ju det första gången till dig när vi hade gått och lagt oss. Ja, just det. Ja. Du tänkte vara lite sådär sneaky och smart. Det lyckades jag inte med. För jag trodde att han hade somnat. Så jag så här halvt viskande sa till honom: godnatt, jag älskar dig. Jag hörde det där. Svarade jag då. Hör på svaret. Fan också. Så att ja. Och för att då komma tillbaka till förra frågan när jag insåg att du var den rätta. Så var det i det ögonblicket. För men jag kände med dig att det fanns en trygghet där och att du tog hand om mig och du ställde alltid upp för mig. Så det var nog i det ögonblicket som jag kom fram till att du är den rätta för mig. Och då sa jag att jag älskar dig. På mitt knasiga sätt. Men, nämn 3 saker ni älskar hos varandra. Det behöver inte vara 3 stycken. Nej. Jag skulle nog säga din påhet, alltså du driver framåt. Det älskar jag hos dig. För det är inte jag. Jag tar det väldigt mer layback. Du hittar på saker, du är impulsiv. Ja, men det gör ju mer impulsiv än vad du är. Ja. Så sen är du driven, absolut. Jo, nej men ja, impulsiv är väl bättre svar. Så på det skulle jag nog säga. Och sen vet jag att det här är egentligen den främsta anledningen. Det är att jag vet att du alltid skulle ställa upp på mig. Vad jag än hittar på för knasigt så... Och det kan man ibland bara slå mig i bakhuvudet och säga nej. Så att ja, nej men du stöttar mig jämt. Ja, det är klart. Det är en egenskap jag tycker om. Och det märkte vi väldigt tidigt i förhållandet att vi balanserar varandra väldigt bra där. För att jag är mer impulsiv och du är lite mer layback. Så att du är den som tyglar mig. Ja. Och jag håller tillbaka dig och du puttar mig framåt. Så att, ja, du behöver vara lite mer impulsiv och jag behöver vara lite mer layback. Så vi balanserar varandra väldigt bra där. Det är väldigt bra att du puttar mig framåt. För annars hade jag bara legat på soffan och inte gjort något. Eller slå mig i bakhuvudet. Eller slå mig i bakhuvudet, ja. Det brukar oftast vara när jag tar på mig för mycket i och för sig. Men ja. Så att ja. Så är det. Och jag vill också, men jag är nog inne på lite samma spår där. Liksom att vi ställer verkligen upp för varandra. Och vi har inte haft det lätt, någon av oss, innan. Nej. Vi har båda 2 väldigt knackligt förflutet. Men trots det så älskar vi varandra över allt annat. Och vi ställer verkligen upp för varandra. Och det betyder mycket. Speciellt sådana här perioder som nu. Ja, då behövs det helt enkelt. Och även att vi accepterar när vi är i vårt lägsta, liksom, när vi verkligen är långt ner i mörkret. Ja, jo men precis. Att man hjälps åt. Ja. Seriöst det blev. Nämn en sak ni tolererar hos varandra. Du är så jävla slarvig. Ja. Fy fan vad slarvig du är. Det vet jag väl. Jag förstår inte hur man kan vara så slarvig. Men jag kan tolerera det. Och jag uppskattar att du tolererar det. Men där är du helt tvärtom. Ja. För du är ju så nära OCD det bara går att bli. Jag är oerhört pedantisk. Så, absolut. Du vill verkligen ha det på ditt sätt. Ja.
Oh ja. Och det är ju någonting som jag tolererar med dig. Ja. Jo, nej, Och att du är Hammarbyare. Ja. Kom den, ja. Men du har blivit bättre. Jo, men det... har du. Ja, och det tycker jag, alltså det märker man ju hos bägge. Att båda har ju lite mer, vad ska man säga, slappnat av i det. Att du vet att nej men, du behöver plocka ordning lite mer än vad du har gjort innan. Och jag behöver inte ha det alltså, kliniskt pedantiskt rent varje sekund. Utan det går att jämka. Så att, ja, helt klart. Och det är också någonting vi har lärt oss från våra ex. Ja. Att vi behöver inte bråka om såna här grejer. Nej, utan att nej, vi men faktiskt precis. ska ha en diskussion om det. Att är jag lite slarvig så skriker inte du åt mig. Utan det blir liksom att det blir en diskussion om det. Ja. Och liksom, jag ska ta itu med det. Ja. Ja, men lite det här så här, nej men man diskuterar fram hur löser vi det istället. Ingen idé att skrika. Nej, Det är liksom, inte. nej. Nästa fråga då. Hur friade du? Jag friade till henne efter en teaterföreställning. Inte den där våra föräldrar och släkt var närvarande utan sista föreställningen. Jag har ju friat en gång innan till min förra fru, till min exfru. Och då gjorde jag detta på Lerumsrevyn efter sista föreställningen, fast på scen då. Att jag tog fram henne och så fick hon, så gick jag ner på knä och så vidare, så bla bla bla. Den här gången så spelade vi en föreställning där jag bytte om inför sista scenen. Och då kom jag in i en svampkostym som är väldigt tätt åtsittande och inte speciellt smickrande. Den är jätteful. Hittar jag en bild på den så kommer jag lägga upp den för att den är jätteful verkligen. Och jag hade ju då skojat och liksom bråkat med henne lite att ja men vad säger du om jag skulle fria till dig i din svampkostymen? Vad säger du då? Ja. Och då sa hon alltså bara, nej, kommer du i den då säger jag nej. Så att jag vågade inte göra detta utan jag tog det faktiskt efter sista föreställningen. När vi hade klivit av scenen och jag bytte om också så jag hade inte svampkostymen på mig. Och då var det så bra för hon hade skrivit på Facebook om det var dagen innan eller samma dag vet jag faktiskt inte. Det var nog samma dag faktiskt. Ja. Jag tror jag skrev det på väg till på väg till teatern. Att hon äntligen hittat den hon ville ha och att hon älskar mig trots att vi inte hade varit tillsammans så länge för det var ju bara ett år vi hade varit tillsammans. Ja. Jag gick ner på knä. Berättade alla de här, precis de sakerna hon hade skrivit var det jag hade tänkt att säga så jag sa det ändå. Att trots att vi inte har varit tillsammans så länge så vill jag dela allt med henne. Och så frågade jag, vill du gifta dig med mig? Och vi hade ju några vänner och bekanta som stod liksom med oss när det här hände. Så det blev jättefint. Och då frågade hon ju, är du seriös? Var ju hennes första fråga. Och det kan man förstå liksom, vad händer liksom? Är du seriös? Så jag svarade ja. Och sen så sa hon då, du är knäpp. Sen gick det ett antal sekunder. Sorry. För mig var de väldigt, väldigt, väldigt långa. Sorry. Men sen kom det, jag menar ja. Så att på frågan om hon ville gifta sig med mig var det att du är knäpp. Och sen ja. Så att på den vägen var det. Men jag gjorde ingen stor grej av det på det sättet. Utan det här var mer för oss. Ja. Absolut. Och det blev väldigt fint. Trots att jag sa att du är knäpp. Ja. Jag trodde du prankade mig. Det kunde du tro. Sånt prankar man inte om. Vi pratar om den mest oseriösaste människan jag någonsin träffat. Så att, jo, man hade kunnat tro att du hade prankat mig. Nej. Nästa fråga. Blir det jobbigt nu? När gifte ni er och hur var ert bröllop? 11 november 2017. Vi hade väl egentligen förberett oss på att det här kommer bli en regnig, ruskig höstdag i Sverige. Ja. Det kommer blåsa åt alla håll, vi kommer vara dyblöta. Ja. Jag hade ju till och med köpt ett regnparaply som var vit med spets på. Bara för att jag var helt säker på att det kommer regna. Det är november, det kommer regna. Ja.
Och dagen innan när vi smyckade lokalen, spöregna. Det var På tvären verkligen. Ja, det var... Och vi bara tänkte, herregud. Ja. Vi har ändå förberett oss på det här. Det får vi stövlar imorgon. Ja. Så vaknade vi upp. Solen sken. Lite kallt. -1 grad, kanske någon plusgrad. Ja. Där kring nollan. Men blåste lite kallt också i vinden. Men strålande sol. Vi hade sån tur med vädret. Verkligen. Fantastiskt. Mm. Och var i kyrkan här i Rävlanda. Där vi bor. Och ja, och sen hade vi en fantastisk bröllopsfest efter. Men vi hade ju 86 stycken gäster som kom till själva lokalen. Och sen hade vi... Nej, 68. Inte 86. 68. Blanda ihop siffrorna. Ja. Så. Men så var det ju, det var väl, ja men det kan ha varit 80 i kyrkan någonting kanske. Ja, men vi hade ju bjudit in de teatergrupperna som vi är med i. Så de fick ju komma och titta till själva vigseln. Och sen så bjöd vi bara släkt och närmsta vännerna till själva festen. Till själva festen. Ja. Och det var en grymt bra fest. Fantastiskt. Våran toastmaster Anna Ackeby, tack. Vad hade vi gjort utan dig? Tack. Nej men det blev en bra kväll. Maten var god. Alla var på bra humör. Det blev en bra fest. Det var proffsigt, snyggt och bara bra liksom. Ja, det var, jag är jättenöjd. Ja. Mer än nöjd. Ja, nej, men det var grymt bra. Så att, Och det enda som egentligen inte gick som vi hade tänkt, det var ju att den vegetarianska maten blev lite försenad. ja, just det. Fast det var inget vi märkte då. Nej, det var bara Det fick ju vi veta, det fick ju vi veta typ en vecka efter. Så det var inget vi märkte då. Vilket också då var proffsigt snyggt. Så att det var, nej. Ja, men det var ju väldigt skönt också att vi kände att vi kunde släppa allting till toastmastern. Ja. Och vi kunde bara fokusera på oss. Som det ska vara. Ja. Så att, ja. Och sen fick jag ju min låt till bröllopsvalsen. Ja. Du bråkade extremt med mig där. Jag bråkade inte alls. Jo. Nej, du visste bara inte att du hade fått bestämma det redan. Så vi hade ju I See The Light från Trassel som bröllopsvals. Och sen hade vi ju Aladdin-låten när vi gick in. Ja, som ingångsmarsch i kyrkan. En helt ny värld. Ja. Och så hade vi en begravningspolska på vägen ut. Historien bakom den är ju att Sommarteatern där vi var med, Ebbe, har detta som en uppsjungningspepplåt inför föreställningen som heter Martin, Idag ska Martin i jorden heter den. Och, Idag ska Martin i jorden. och det är ju en gotländsk begravningspolska. Så att kantorn blev lite så här. Oj, men vad roligt. Ja, ja. Så att det blev riktigt bra. Och just när vi gick ut då i utgångsmarschen så såg man på några av dem som var med i den teatergruppen då. Ja, ja. Ja, det var Så riktigt roligt. Det var riktigt roligt. Ja. Du ville de skulle sjunga med. Ja, det ville jag. Ja. Det hade varit drömmen att hela kyrkan bara sjöng med. Ja. Men det vågade de inte. Nej. Det blev riktigt bra. Vi var ju tvungna att involvera Ebbe i bröllopet med tanke på att det var där vi träffades ju så att, ja. Jag hade lite... Ja, men det var vi skyldiga den om man säger så, den vi. föreningen. Så att, ja. Nu blir det bråk. Oj då. Hur många barn vill ni ha? Enkelt. 2. 3. 2. 3. 2. 3. 2. 3 om vi döper en av ungarna till Kennedy. 2 och bägge heter Kennedy. Det går ju inte. Jo, Kennedy och Kennedy. Nej. 3 barn. 3. Du byter ämne. Vad bråkar ni mest om? Nej, men vi bråkar väl egentligen inte så mycket. Nej, det gör vi faktiskt inte. Det enda som först liksom dyker upp är ju att vi ibland kan vad ska man säga, skoja för mycket. Att dra skämtet för långt. Så att det blir dumt istället. Det är väl egentligen det. Eller att du kittlar mig tills jag inte andas längre. Jag skulle inte säga att det bråkar. Men ja, visst, okej. Nej, men annars jag kom på det ganska snabbt att om vi pratar om det och resonerar kring det så behöver det inte bli bråk. Nej, men precis. Då
Ja, men det var ju mycket av det som gjorde att det inte funkade med våra ex. Var ju att allting blev bråk. Så att det är ju det vi verkligen försöker att inte ska bli så den här gången, utan man faktiskt kan ha en diskussion om det istället. Och så just att man kan förstå att den andra personen tycker inte alls som jag och det är helt okej. Men samtidigt då, okej, vi tycker inte lika, men hur löser vi den här situationen? Ja, men jag kan tänka mig om vi gör så här. Ja, okej, det funkar. Det var inte det jag tänkte från början eller jag tyckte var bäst, men ja, absolut. En bra kompromiss helt enkelt. Så det, ja. Nej. Nu startar du frågor bara för det. Så har vi en till fråga. Eller var det slut där? Ja. Vad drömmer ni om att få göra tillsammans? Familj, ja. Nej, men alltså flytta till ett hus med en trädgård. Det vill ju du ha, vet jag i alla fall. Ja. En ganska stor trädgård. Ja, men lite ta nästa steg. Absolut. Och resa. Alltså resa tillsammans. Ja, men vi åkte ju till Kap Verde på smekmånaden. Och där var det ju fantastiskt. Dit kan jag ju lätt tänka mig åka igen. Och sen vet jag att du vill till Nya Zeeland. Ja, se Hobbiton där de spelar in Sagan om ringen. Jag tittade ju lite grann på vad det skulle kosta till smekmånaden. Det hade vi inte råd med. Det har vi inte idag heller. Så nej. Men absolut, hus är väl egentligen det vi längtar efter. Vi bor ju rätt bra som det är nu. Men vi vet ju att alltså, en unge kan vi ha här tills den ungen behöver ha ett rum. Då behöver vi flytta, så att egentligen behöver man ju börja leta typ nu. Och vi har ju faktiskt börjat titta redan nu. Även om vi inte har pengarna än så ändå se vad finns det ute på marknaden. Nej, men det är i så fall familj och hus och fortsätta resa. Sen gör ju vi väldigt mycket med teatern. Vi reser mycket och vi gör väldigt mycket där. Så att, och det vill vi också fortsätta med. Ja. Det är ju vårt största intresse. Ja. Så är det. Så nästa steg till det perfekta livet. Ja. Perfekt, alltså. Har vi inte det ett perfekt liv? Absolut, det har vi. Eller en unge eller två kanske jag hade. Ja. Men det är, just nu är det ju det vi sitter och väntar på. Och det är ju det som är så dumt, för att det känns som att livet har liksom stannat till. För att vi väntar bara. Vi är i ett väntläge just nu. Ja. Fast det pausar ju inte, det är ju det. Men för oss har det blivit lite paus i utvecklingen att nu då? Ja, men precis. Vi sitter bara och väntar på det. Och det är lite träligt, men... Ja. Då var frågorna slut. Var det alla frågor? Ja. Spännande. Så vi tackar helt enkelt för oss. Glöm inte att följa mina sociala medier. Länkar och sånt finns där nere. Och så ses vi helt enkelt i nästa video. Då kanske jag är med. Då kanske du är med, ja. Förhoppningsvis är du med. Ja. Hej då!